Hur går det? Det går bra. Jag tänkte sen när jag har fått igång den så tänkte jag sticka ner till byn, hänger du med? Måste in i maskinstationen och jobba. Ja, vad tar du det? Jaha. Så du är självaste fjärilsman på besök? Jajamän. Vill du ha på dig karlpåsen? Förlåt, Karl Henrik. Vad kan jag hjälpa dig med? Jo, det är så här att jag är här på uppdrag av kommunen. Ja, du vet hur många sommargäster vi brukar ha här på sommaren. Och de flesta, de vill inte ha jobb med att tömma latrinkärlan och soporna själva. Och vad jag vet så är du den enda på Bjärehalvön som har en egen traktor. Så vi vill gärna ge dig uppdraget att ta hand om sophanteringen. Nej, det där är ingenting för mig. Det är ett viktigt uppdrag. Kan bli bra med extra pengar till gården här. Nej, jag är lantbrukare. Jag har fullt upp med det. Det där får någon annan ta hand om. Jag tycker du ska fundera på saken och inte ta förhastade beslut. Ja, ja. Men jag vet att det inte är någonting för mig. Tack ändå för att du kom förbi. Vi ses. Adjö. Svabbo Jonsson, ursäkta. Jag och min bror kan göra det. Ja, vad? Det handlar om renhållningen på Bjäre. Lille påk, hur skulle det gå till? Vi kan låna fars traktor. Du har inget körkort. Det finns inga poliser här. Jag kan köra. Ja, det blir nog bra med det. Jag lovar att vi kan göra det. När börjar vi? Ja, men dagen efter så kom han igen. Så då skrev han ett körkort på en A4. Att jag hade rätt att köra upp där. Så när stadspoliserna tog mig så visade jag det här för dem, att jag hade ett körkort från Karl Henrik Jonsson. Och det var helt okej. Jag är född på 40-talet och tror jag det hade en väldigt stor betydelse vad föräldrarna krävde av barnen. Att vi skulle sköta oss och vara ödmjuk, tacka och hälsa. Och det har jag haft mycket nytta av. Så min uppfostran, den kan jag inte klaga på. Det fanns inga jobb på Bjärehalvön. Man fick själv skapa jobb. Och det började jag redan med när jag var 7-8 år. Delade ut tidningar och hjälpte till att gallra betor och hjälpte till för grannarna. Jag har bara gått 7 år i skolan och då satsade jag på att kunna räkna. Och det var väl det ämnet som jag har levt på framöver. Och sen min bror Erik jobbade på maskinstation och han kom då hem och tyckte att vi skulle köpa den här maskinstationen och vi kunde driva renhållning och driva allt tillsammans. Och så blev det. Sen utökade vi med folk. Det började med var vi 7 och sen blev vi 20 som jobbade. Så det var starten, var renhållning och maskinstation. Peab växte ju av att det kom nya medarbetare och kunder. Men vad vi sa alltid, det var ju det att vi ska först ha resurserna och sen ska vi ha en kund som är nöjd. Sen växte vi automatiskt när vi började med anläggningssidan och maskiner och grus. Vi startade på gården och så flyttade vi upp här till Förslöv, där vi har huvudkontoret nu. När vi byggde verkstaden här i Förslöv så hade vi en byggare som gick i konkurs. Och vi ville ju ha den igång så fort som möjligt. Där finns bara en möjlighet, det är att vi köper konkursboet. Och då fick vi alla dessa duktiga medarbetare också med. 1967 startade vi vårt första aktiebolag. Bröderna Paulsens entreprenad AB fick vi skriva i många år. Vi förstod att det här blir alldeles för dyra skyltar och skriva. Så därför köpte vi ut det från en i Karlstad. Och då blev det Peab AB. I början på 70-talet kan man väl säga att byggmarknaden började att dra på. Och där vi då började ta oss på både bygge och anläggningsjobb och vår entreprenadsida. När vi köpte Arthur Andersens borta i Magnarp. Där vi
fick alla våra rör och betong ifrån. Ja, det blev bra. Det blev bra till sist. Då utökade vi vår entreprenörssida, Guljunga Åkeri. Då fick vi in även lastbilar och grävmaskiner. Affären var en väldigt bra affär. Vi började ju expandera då och gick ut i andra områden. På 3-4 år så täckte vi hela Skåne. Att vi åkte upp, Erik och jag, till Sälen var att vi bestämde att vår personal skulle ha en avkoppling med hela familjen. Då blev det att vi åkte upp till Dalarna. Och då fastnade vi för att hit upp ska vår personal koppla av. Och då blev det att vi skaffade Lindvallen. Så började det. Och det är det idag som är Skistar. När börshuset i Malmö skulle byggas så hade de inte investerare. Och då gick vi in. Som åkte ner dit och skulle träffa Nils Yngvesen. Så vi fick ett möte med han. Så han, nu har inte jag tid att prata med, det hade gått 5 minuter. Det är bara 10% vi ska stå för. Så skulle det gå åt helvete så är det inte så farligt. Det var starten i Malmö. Stockholmsbörsen, ja, den har sjunkit med 67% de senaste åren. 3 210 miljarder kronor borta. 90-talet. Var det ju enormt tufft för både banker och för bygg- och fastighetsbolag. Och Erik och jag, vi satt och diskuterade hur ska vi gå fram. Och då konstaterade vi att vi bör nog gå på börsen. Så då gick vi in och köpte Hallström & Nisses aktier. Det fina var att Hallström & Nisses, de jobbar i Stockholm och Norrland. Och vi jobbar i Göteborg, Skåne och Småland. Så då blev vi rikstäckande. Så under 90-talet så köpte vi ju 5 börsnoterade bolag. Och där under tiden då så blev det ju många andra bolag i Peab. Så då hette vi 3 byggare. 3 byggare var då Peab, Hallström & Nisses och Kullenbergs. Sen ändrade vi ju namnet om igen till Peab. Den riktigt stora affären, det var ju när vi övertog BPA. Då var BPA ute och pratade med de stora byggarna. Och fick ett nej på alla ställena. Då blev vi uppringda om vi ville titta på det. Så vi träffades några gånger och konstaterade att det är för stort. Men ni kan väl i alla fall ta och räkna på det. Och då blev vi överens att vi köpte BPA. Men för PFs fördel var ju att vi kom in ändå mer i Norge och i Finland. Sveruk då, det låg ju inom industrisidan och jag har ju hela tiden tyckte att industrisidan är ju väldigt viktig för det levererar ju till hela bygget ju. Och då blev det att vi köpte upp hela Sverok. Och på andra håll i världen föll börserna kraftigt igår. Det är som ett direkt resultat av att en av USA:s största banker, Lehman Brothers, kollapsat. 2008, då var det en kris som ingen var införstådd med. Och på en månad så gick det rakt i botten ju. Det gäller ju pengar i planboken. Men vid det tillfället så hade vi inte det. Så vi kunde ju inte vända det här till något positivt. Det enda var att man lärde ju hur snabbt det kan gå. Och att man har reserver. När det gäller miljöarbete så har väl alltid PEAB ligget i framkant. Och miljöarbete, det är enormt viktigt. Jag upplever ju att idag är det lite lättare, men om vi börjar med det och sa att vi ska tänka på det och det, då hade man alltid diskussioner att det blev så mycket dyrare. Men jag vill säga det är precis tvärtom. Alltså miljöarbete så blir det inte dyrare, det blir billigare om man gör det rätt. Ja, jag ser ju väldigt, väldigt, väldigt positivt på PR-framtiden. Jag tycker det är väldigt trevligt det är att vi en gång tog ett beslut i styrelsen att personalen ska inte bara ha tantiem utan att man har en del av resultatet går till en stiftelse så de får en vettig pension när de blir äldre. Om jag får leva några år till så skulle jag gärna vilja att vi hade några miljarder i ägande från personalen i stiftelsen. Vi är 15 000 medarbetare i PM. Och om alla drar mot samma mål som jag upplever de gör idag så är vi oslagbara.
För det viktigaste av allt är ju att medarbetarna får nytta av det de gör och av sin ägande i PR. Jag tror verkligen på framtiden.